Hej, jag heter Johan Kallum och är säkerhetschef på Region Gotland. Tyvärr ska jag tala om politikens baksida och demokratins baksida, om hot och våld och när det drabbar er som politiker. Det allmänna samhällsklimatet är ju bitvis tufft, framförallt för de som är väldigt synliga och i myndighetsbeslut. För att avhjälpa och hjälpa mot hot och våld så finns det tre parter. Det är individen själv, det är partiet och vi inom regionen. Och vi inom regionen syftar att skapa bra arbetsplatser inom regionen för de som arbetar här. Och ha säkra och trygga möten när de sker i regionens lokaler. För att hjälpa er så finns det en stöd i form av den webbsida som ligger på nederkant på sidan. På Gotland.se, Trygg politiker. Där finns bland annat en bok. Där finns den i pdf. Pratar man med mig så kan man få den även som bok om man hellre vill ha det. Det finns en webbutbildning. Webbutbildningen är väldigt bra att gå igenom i förebyggande syfte. I alla fall de delar man tror man kan åka ut för. Och om man känner det minsta hot eller liknande, så att man repeterar och går in i alla fall de bitarna som man tycker berör en. Den är väl omfattande, så man kan ta alla eller man tar de delar som man vill. I övrigt kontakta oss gärna om det är så att man känner, så att vi vet om att det finns en hotmiljö. Så vi kan vidta åtgärder. Tack så mycket.